för vi hoppade exakt samtidigt. Så fort det går snett så det bara hoppar fallskärm. Ja, eller så oj. Oj. Och du krockade eller? Ja. Gott. Jag hittade världens genväg. Fan. Nej, igen. Hon är jävla helvete vid hängkrigan. Ja, man får inte köra på någon där på den vägen. Det har jag gjort några gånger. Typ kom ut med en ny stövlad bil och ska sälja den. Så nu nuddar man en sån jävel och alla börjar skjuta på. Jo, nu när du kommer in i garaget. Ja. Så är det till vänster genom hela garaget så är det en dörr. Ja. Där du går ner till källaren. En grå liten vanlig singeldörr typ. En tjej som pratar. Ja, du är där första gången, just det. Men det kom snart. Sen är det typ tre trappor ner. Och så kommer du in i hemliga garaget. Coolt. Oh my god, oh my god. Oh my god, oh my god. What a wonderful surprise. I'm in love, I'm in love. Oh! Jag hörde ljudet. Vilket? När man står stilla så låter den så som Kit låter. Jag blir nästan lite tårögd. Men sluta prata. Jag kan inte tro att detta är sant. Alltså fattar du hur många gånger vi har kollat på de jävla avsnitten eller? Du mest. Ja. Jag har den fortfarande hemma. DVD-box typ. Ja, det är stycken. Awesome. Men den är ju fet och det är David Hasselhoff med. Han är ju king alltså. Han är ju fan king alltså. Eller han var king då i alla fall. Vi ska testa och kolla stylen. Åh jävla inredning med. Ja, allt är som det ska liksom. Nästan. Det är som det ska fast lite lite off såklart. Ja. Jag ska köra på styling istället. Ja, gör det. Kolla om det går. Borde inte gå dock, men man vet aldrig. Jo. Om du inte är kini. Jaha, på min skärm så kör du rätt in i porten. Så skit ut typ. Åh jävlar, vad snö den var. Man kan byta allt ju. Skojar du eller? Nej. Oh my god. Oh my god. Motorn. Oh. Oh, du skojar. Nu kommer ut. Jag är uppe vid vägen. Det är mina fällor. Ja, det ser typ ut som originalen ju. Det är de. De är filmen alltså. Får jag skicka det till, vänta. Det är ju fan samma typ ju. Eller alltså de som det ska va? Jag lade mig att skicka bilden till dig nu. Gick du in och googlade? Ja. Fan vad king du är. Fan vad grymt. Kolla bilden. Visste du att de fanns eller? Ja. Ja, du är ju snygg som repar bilen. Nej men nu kör vi. Woo! Ja det var så jävla snyggt. Alltså det här spelet. Det här jävla spelet blir bara bättre och bättre. Åh! Ja, man faktar sig för de jävla lyktstolparna. Vad är det? Ska jag komma ner till dig eller? Repade biljävlen. Oj! Dödade någon. Det kom någon jävla. Alltså det här är ju det bästa som har hänt GTA sen GTA kom.
Är det någon som skjuter på oss? Nej. Jo. Flygplan. Fan, ingen som skjuter på mig i alla fall. Alltså, jag kommer aldrig köra någon annan bil än denna. Nej. Alltså, det är gudarnas gåva till... Fan... Shit, alltså. Kan man inte göra länge, va? Nej, jag passar dig där. Kan du ta dig upp hit? Oj, jag skulle tuta på dig, så bara hoppade jag. Hur fan lyckas flyga så högt? Jag svängde upp på väggen först, typ. Men jag kan komma ner igen. Jag kommer upp här nu. Okej. Vänta då. Fan, jag voltade. Jag ska inte volta. Sa du när jag kom upp där? Ja. Snyggt. Ja, det här är den bästa bilen. Alltså, jag kan inte finna ord. Bara, aha, stopp i en vägkorsning. Jo, det är det någon spelare. Den riktiga kit kan ju inte bli skadad. Nej. Wee! Ska vi ihjäl någon då? Klart vi ska. Det är någon nere. Nu tar vi här. Ingen tvivel. Alltså, den är riktigt skön att köra med. I alla fall på snö. Jag tycker den glider jävla, så den åker och glider jävligt fint. Den ligger som en padda lite på vägen. Skön jävla padda, alltså. Hopp, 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 hopp! Det gick lite väl. Och jag kan ju hoppa. Och sen fallskärmen. Alltså, hoppa och fallskärm kommer bli nya räddningen på allt som händer. Så fort det går snett så är det bara hoppa och fallskärm. Ja, eller så... Oj! Var det? Jag skulle hoppa av fallskärmen och så råkade jag trycka till på högerklicken så jag sprängde mig själv. Så du får skjutsa mig till min... till mitt garage, till garaget. Hej, stanna! Boom! Jag fick en riktigt fin vinkel av det. Hittar du hit eller ska jag sätta ut den? Lika bra sätta ut. Sås. Och köttbullar. Fel håll. Vänta. Det kommer kosta dig massa pengar att spränga allas bilar hela tiden dock. Är det dyrt eller? Mellan 10 och 25 000 per bil du spränger. Det är farligt, det är fan värt det. Det är typ pengarna rätt fort, ska jag säga. Nej, sluten också. Ja, fan, nej fan. Men det är ju fan lugnt, fan. Oj. ES-kungen. Men fan, jag ska kolla en grej på nätet förresten. På... Ja, jag kör. Jag kör så länge. Aj! Va? Det finns en annan bil jag vill köpa också. Jag har inte råd med den. Vad gör den då? Det är den ostformade bilen. Eller fan, vad ska jag säga. Jaha. Den som bara flippar bilen när man kör under dem. Det har varit fett, du kör med denna och jag kör med den. Bara flippa alla bilarna och du bara spränger dem typ. I luften. Du kör efter mig och spränger dem i luften! Oh my god, Andreas! Oh my god. Kan man köra in bilen i lagarna då? Du kan nog gå in och hämta en ny. Eller ja, du kan nog köra in den där kan. Och sen köra ut den igen bara. Kan jag bli av med snuten med. Men det har varit asfett. Jag kör framför dig, flippa upp dem i luften och du drar raketerna i dem när de är i luften. Bakom. Ja. Alltså, det har varit ostoppbara. Det hade bara varit att ligga 100% liksom... Fan. Ja, jag är i ditt garage. Jag måste gå ut och gå in i min klubb.
klubb. Fan med. Säkert, ja, det är omständigt. Så fort det är någonting kul så ska det vara omständigt samtidigt. Ja, typ. Nej! Jo, nej, jo. Jag gjorde rätt. Fan, jag är dum i huvudet. Oh. Jag tyckte det var lite annorlunda, typ. Jag har en massa bilar och sånt i mitt garage. Jag bara sprang igenom garaget liksom bara, någonting stämmer inte här. Sen bara, ah, skitsamma. Det är bara att jag skulle vilja att den skulle komma, du vet, om man skulle hoppa på den. Ja. Ja, det hade varit det bästa. Bara trycka på klockan. Nu är bara nu ser vi skillnad på bilarna men. Oj. Ska vi tuta? Ska vi? Alltså jag är så nära på att tuta hela tiden. Jag med. Oj. Sen är tänk om det finns mer versioner med bilen. Ja. Eller om det kommer. Jag är ju vant mig vid att handbromsen i luften är att vrida på bilen. Ja. Alltså, svänga med bilen i luften. Men nu sätter man ju ut fallskärm. Men vi måste typ hitta ett gupp och flyga ut för guppet eller någonting. Ja. Så vi kommer hur långt som helst. Eller typ köra upp till bergen eller någonting. Fan, jag kollade bak på dig. Det var asfett. Fan, jag såg på skjuten. Ja, det är långt härifrån tror jag. Eller hyfsat långt. Eller där var fan. Där nere är en i hålet. Eller om man ska säga till höger. Vi tar. Nej, jag vet inte. Men den låser på människor också, typ bilen väl? Den gjorde det i uppdraget i alla fall. Nej, inte nu. Vad fan. Hoppar du upp för backen? Jag bara såg dig hoppa upp. Jag kommer inte upp. Vi kör lite till vänster. Han ska skjuta mig. Ja, vad fan. Någon tryckte Hände. Mig i röven. Nu står jag och spekar in upp för spack. Alltså, jag skit i detta. Jag körde ner. Jag bara hoppade och tog fallskärm. Åh, oh, nej. Han hade... Åh, oh, nej. Han försöker skjuta mig. Ah, han fick mig den fittunge. Fnask. Det var bara för att du dödade honom. Jag sa ju det. Fan, vi hade ju bilarna. Vi hade bilarna. Jävla oflyt i latin. Går runt eller? Ja, tror du. Fan, är det säkert att man inte kan ringa efter dem? Måste ju gå och ringa efter dem. Går du ringa eller? Jag vet inte, jag ringer runt lite och försöker... Nej, det var ingen där. Det var nära. Tar skotten slut, eller? Missilerna tar nog slut efter ett tag, ja. Vad tråkigt. Jag glömde säga det. Hur laddar man om då? Får köra tillbaks till. Den är rätt risig. Vi skulle ta det lite lugnare. Vi skulle skita i att döda honom. Ha ha!
Alltså detta, vad fan hände? Alltså jag är ingen fel med mig själv, jag vet inte ens vad jag gör längre. Alltså det är det bästa som har hänt sen första dagen på GTA typ. Oj! Fuck. Och rätt ner i vattnet, ja! Ja, nu måste vi fixa nya bilar. Ja, jag hoppade ut. Eller den vattentät tror jag. Men, gick den att ringa eller? Ja just det, jag skulle ringa för bort snuten tänkte jag. Jag kommer dö typ. Nowhere to go. Hi, what service are you looking for? Oh, hey, you're in trouble. Okay, I'll deal with it. Men jag drar och fixar en ny bil. Jag tänkte fixa en helikopter om du vill hänga med. Jag är typ inne i stan nu. Svårt som fan att styra. Ja, det är lättare att flyga. Ja. Vad hände med helikopter? Nyss. Det var inget. Fan vad långt bort det. Alltså grejen är att det räcker att springa här så skriker de på. Vad fan? Bara för att min helikopter sprängdes på deras byggnad typ så fick jag hela gänget efter. Dryga. Men det är typ om 2 månader så finns det något sätt att få den här bilen till sig snabbare. Jag vet inte. Tryck på lite knappar, typ hoppknappen eller skjutknappen tror jag. Vänta, jag måste se detta. Fuck, vad är du? Jag ser ditt plan, men jag ser inte dig. Jo, nu ser jag dig. Och så skjut på mig. skjut mig lite på fallskärmen. Jag typ råkade ta fram... Aj, helvete. Jag skjuter på dig och så får jag allihopa dem efter mig. Det är ju inte rättvist. Inte någonstans. Oj, nu råkade jag skjuta en raket. Fastnade en ledning. Och så kommer det... Ja, det här går inte bra. Jag får nog dra härifrån, känner jag. Jag fick polisen ut för jag kraschade en ledning. Eller så var det för att ditt plan typ kraschade någonstans. Det brukar vara så. Nej, jag har inget liv går ju. Sprang bakom en jävla byggnad, där stod en amerikaner. Jag testar att köra första persons nu typ. Det är någon jävel som skjuter på mig alltså. Men jag tänker inte stanna. Nej. Den har jävligt bra grepp egentligen. Ja. Den är jävla pigg alltså. Stor snubbe utanför. Kör över honom. Jag tror han
Han som jagar mig är avundsjuk för att jag har den här bilen. Tror du? Det är klart. Annars han har inte jagat mig. Nej, det är nog bara vi som har dem, nästan. Nej. Alltså, jag tror inte det är många. Jag bara såg typ något som såg ut som ett gupp. Så jag bara, ja men där kör jag ut och tar fallskärmen. Sen när jag var i luften, ja, så tittade jag ner på kartan. Så ser jag att det leder bara rätt ut i havet typ. Så jag bara, ja, nej fan. Så fick jag vända. Är inte vi på samma zon eller? Jo då, det ska jag vara. Jag hittar inte det. Jag är långt norrut typ. Men jag kommer mot dig igen. Jag jagar den. Jag tror jag är norrut, eller typ österut där. Till höger. Jag tänkte lägga in i gruppen, eller är du fortfarande? Nej, jag har ju min egen just nu. Men... Så han fucking dödade mig till slut. Tänk om han kan snurra vidare. Ja, han förstör den. Jag nappar dig. Va? Ja, nej, va? Kom. Mechanic svarar inte. Fan, det var precis som han. Han med hårigt bröst. Vågar man döda honom borta? Michael Knight, vad heter han? David Hasselhoff. Jag dödade den killen som gjorde döda dig. Ja, bra. Han ska ha... grym alltså. Ja, som fan rolig att köra. Spring in. Ja just det. Fan, är ju redan framme. Ja. Fjörs. Ah! Först är jag att köra rätt in i en buss hållplats. Men det är någon som flyger till ett kopp, det måste jag ta. Har du tur din jävel? Men jag fick han där en sekund. Oj. Oh, vad fan, där är någon. Där är någon. Fan. Han har motorcykel han. Alltså den här bilen går inte att köra på snö för fan. Ja, jag har satt mig i klistret här nu. Har du? Ja. Ja, jag kommer loss. Jag kommer loss. Wee! Oj, det är någon som skjuter. Jag råkade spränga en. Det är någon som skjuter med helikopter borta. Ja, fan. Lite på fallskärmen och detta. Jag kör mot dig nu. Än så länge så fastnar jag bara överallt. Ja, det är fan löjligt. Klipp två stycken.
3 stycken. Fan vad du får. Hela servern kommer hata dig typ. Oj, det var snyggt. Åh, där har vi ett snyggt hopp. Åh, så ska det se ut. Jag är på väg till dig, jag är nära. Gott. Om du är i en tunnel typ. Ja, lite över nu. Åh fan. Ja. Polisen är efter mig. Oj då, ja, de är på mig med jävla as. Fan vad skumt det var att komma under vägen så att det var asfalt. Helt plötsligt hade man grepp. Alltså jag vet inte. Undra om man kinner laga bilen om man får tillbaka alla påfyllning. Ja då, det är klart. Har du slut med missil igen? Nej, inte redigt. Just snart. Det är bara i förebyggande syfte liksom. Ja. Jag kom flygandes med fallskärmen och bara raketade den jäveln. Åh, denna bilen. Fan vad roligt detta är. Vad tog du vägen? Är du på väg tillbaka till garaget eller? Jag tänkte när man lagar bilen. Ja, man kan ju köra till just, man kan köra till vilken jävla sån som helst. Ja, ja, ska se om det funkar. Det är klart, ja, vi var ju där innan, fast det kostar ju typ. Men då, bättre det än att köra tillbaka till garaget där. Ja. Åh, jag vet vad jag ska. Åh, vad cinematiskt. Oh my god, oh my god, oh my god. Nästan. Alltså jag tror inte jag har haft så här kul på GTA sen vi köpte det. Nej. Det är bara att man kommer bli hatad. Alltså man håller på som du gör. Jag har så kul. Även om man inte håller på så. Go, go, go. Vad ska vi? Men, jag är... Vi hoppade exakt samtidigt! Jag var inte beredd på att du skulle följa ut fallskärmen, fan! Jag har precis fixat bilen. Ja, för jag går och kör tillbaka. Ja, det var rätt kul ändå. Alltså det var exakt på millisekunden att båda hoppade exakt samtidigt. Coolt. Gjorde vi det typ igen ju! Man kan tro vi är bröder. Ja, typ. Denna bilen är... Oh. Jag får GT-orgasm alltså. Åh, oh, jävlar. Vad händer nu? Det var någon som dödade... han. Vi tar den jävla. Ja. Åh, oh, där spelar vi. Vi ska lägga oss. Ja, jag tror det. Åker inte hem. Fan vad dryg människa alltså.